Arvid, har du det bra i Thailand? Ja. Vad gör du på dagarna? Jag pratar bara och över på kvällen. Ja, Och det går jättebra för mig. du gör det. Du längtar inte hem. Nej, det går vara bra för mig. Ha, Det är vårt jobb. Det kommer bli jättebra. har du ätit någon god mat då? Ja, det gick bra där. Det var jättegod mat. Har du varit och ridit några elefanter då? Ja, det gick bra och det gjorde jag. Kan du berätta någonting som hände när du var och red elefant? Det bara hände mycket halvrörelse och så gick det bra bara. Vad gjorde aporna då? Jag var snälla, men det gick bra. Ja. Tack för idag.